God morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är den första officiella dagen som jag är föräldraledig, eller vad man ska säga. Jag har gått hem på gravidpenning nu, så nu ska inte jag jobba på över ett år. Vilket känns ganska sjukt, men ganska skönt också. Första dagen kändes det jättekonstigt. Jag gick ju hem i torsdags, var min sista dag på jobbet. Idag är det tisdag. Och första dagen kändes väldigt konstig. Jag trodde att jag liksom skulle skutta hem och vara överlycklig, men det kändes nästan lite tomt och sorgligt istället, vilket jag inte riktigt hade förväntat mig. Men det är väl bra att man känner lite så också, tänker jag. Men hur som helst, idag är den första officiella dagen som jag är föräldraledig. I och med att fredag, lördag, söndag, måndag skulle jag ju varit ledig oavsett, eftersom det har varit påskhelg och sådär. Så idag är alltså tisdag den 3 april. Och jag tänkte att eftersom det här är min första vecka som föräldraledig, så tänkte jag att jag skulle vlogga den här veckan. Och jag tänkte att jag kommer lägga upp det så att jag vloggar varje dag. Sen när jag känner att oj, nu börjar det bli väldigt mycket videos här eller material här. Då lägger jag ihop det jag har än så länge till en vlogg och laddar upp det. Så jag tänker att jag kommer sitta och liksom redigera varje kväll och så får jag liksom se hur det blir. Så det kanske är att någon vlogg kanske bara blir en dag, någon vlogg kanske är 3 dagar. Ja, ni fattar, det beror helt enkelt på hur mycket jag filmar under en dag. Men just för att liksom inte vara tvungen att filma jättemycket under en hel dag för att få ihop en vlogg, så tänker jag att jag gör så här, jag vloggar hela veckan, men sen får vi se hur många vloggar det blir totalt. Idag har jag i alla fall fullspäckat schema. Det var inte riktigt meningen, men jag hade glömt bort lite saker som jag skulle göra, plus att det blev lite extra grejer också. Så nu är klockan snart 8 på morgonen och jag har gjort mig i ordning och ska snart ta bussen ner till stan för att gå till tandläkaren. Yay! Kul start på ledigheten. Jag ska faktiskt dra ut en visdomstand och jag har typ bara dragit ut en tand en gång innan. Så jag måste erkänna att jag är lite nervös. Jag har ingen sån tandläkarskräck eller sådär, och jag har varit hos tandläkaren så mycket på sistone, så jag liksom är inte rädd på så sätt. Men det är mer det att eftersom jag knappt aldrig har dragit ut en tand, så är jag lite så här: tänk om det gör skitont, eller tänk om jag har skitont efteråt, för som sagt, jag har en ganska fullspäckad dag. Men så nu ska jag alltså snart till tandläkaren, sen när jag är färdig där ska jag åka hem, och sen så ska jag och min bästa kompis Anna, vi ska åka och shoppa lite. Jag vill köpa lite växter till lägenheten, så vi ska åka till plantagen bland annat. Och sen i eftermiddag så ska jag och Marcus på den här föräldrakursen. Jag trodde att den var på torsdag, så det var den jag inte hade räknat med. Så i eftermiddag och typ fram till 6:30 på kvällen kommer vi vara där på föräldrakursen. Och sen efter det så ska vi åka och hämta lite möbler till lägenheten som vi beställde igår. Vi var på Jysk igår och jag skulle bara köpa ett par speglar till lägenheten och en ny stol till mitt sminkbord. Men det slutade med att vi även köpte ett köksbord och en skänk till köket. Något vi egentligen hade tänkt köpa på Ikea, men det blev på Jysk istället, för vi hittade som vi gillade och som var ganska billigt också. Så då slog vi till, men det ska vi hämta idag, för eftersom vi inte hade planerat att köpa det igår, så hade vi inte heller liksom något släp eller något med oss, och allting fick inte plats i bilen. Så ja, det är dagens planer. Och jag tänker att ni får hänga med så gott det går. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Så ja, vi börjar med tandläkarbesök och håller tummarna för att jag inte kommer ha för ont efteråt åtminstone. Så jag inte går och har skitont hela dagen. Hej!
Hallå igen! Nu är jag hemma igen och det där gick ju hur bra som helst. Det var ju absolut ingenting att vara orolig för. Det var nog typ det enklaste jag någonsin har gjort hos tandläkaren, tror jag. Det enda som gjorde ont var själva bedövningen, för hon tog bedövning både på baksidan och insidan av tandköttet. Och insidan gjorde riktigt ont. Men det var ju liksom bara några sekunder, sen var ju det över. Och tanden lossnade typ sådär lätt. Så ja, det gick jättebra. Än så länge gör det inte ont. Hon sa det att man kan ha lite ont, men att det brukar göra mer ont efter typ 3 dagar. Så det borde ju vara lugnt idag. Så ja, nu är jag hemma och vi ska åka om typ en halvtimme. Så jag tänkte att jag bara skulle sätta mig och kanske skriva ett litet blogginlägg och sådär. Jag har kommit igång med bloggen nu igen när jag är ledig. Så det känns kul. Så om ni inte läser min blogg och vill göra det, så länka, eller den finns alltid länkad här nedanför om det är någon som vill kolla in. Då är vi hemma igen. Vi har inte filmat jättemycket nu när vi har varit iväg. Men vi har shoppat lite. Vi var på plantagen och köpte lite blommor och grejer. Jag ska bara fixa isot här. Och sen ja, har vi åkt runt till lite andra ställen. Vi var på Mio bland annat. Anna är och parkerar bilen. Sen när hon kommer tillbaka så ska vi nog äta lite lunch. Tänkte äta tacogratängen som jag lagade igår. Men jag tänkte att jag kunde visa lite fort vad jag köpte. Jag köpte den här ganska stora växten som jag tänker att ska stå typ kanske där eller i hörnet där eller kanske här. Vi får se vart det blir. Men den är ganska stor i alla fall, och så köpte jag den krukan till också. Jag älskar betongkrukor. Sen köpte jag 2 murgrönor som ska vara i köket. Och sen 2 lite högre krukor till dem också. Och sen så köpte jag en sån här Monstera som jag tycker är skitsnygga. Och den tänker jag kanske ska stå på tv-bänken eller något sen. Jag har inte helt bestämt den, men jag får visa när det är klart sen kanske. Och sen så köpte jag bara en liten ljuslykta typ på Mio. Och den här tänkte jag att jag skulle ha här i köket. Ha alla såna här med grejer i. Det är väl snyggt. För innan har jag bara haft en glasvas. Och jag har inte gillat det. Så nu köpte jag den här. Sådär. Det blev väl rätt snyggt. Om jag får säga det själv. Men ja, Anna kommer väl snart här. Hon skulle som sagt parkera bilen. Och jag tänkte nog ta en värktablett. Oj, vad ljus det blev. Jag tänkte ta en värktablett, för nu har det börjat verka en del i munnen efter tanden. Så jag tänkte faktiskt ta en tablett. Känns som det kan vara bra. Anna är ju lite av en blomexpert här, så hon hjälper mig att plantera om växterna. Jag pratar med kameran. Hon har fixat här så det blir så bra som möjligt. Jag ska ta död på dem. Så duktig så.
God morgon! Idag så är det onsdag och idag sov jag ända till klockan 7, vilket kanske inte låter som alls mycket för er, men det är ganska mycket för att vara mig som brukar vakna typ 5 på morgonen. Så ja, lite sovmorgon idag helt enkelt. Skönt! Jag har ätit frukost, sen har jag suttit och försökt redigera videon, eller ja, den här vloggen har jag försökt att börja redigera lite. Men det har inte gått så bra för det har krånglat med datorn och programmet och det har hängt sig. Och nu får jag det inte att starta igen, så jag tänkte att jag kanske måste starta om datorn. Så ja, klockan är 7:15 nu ungefär. Och eftersom det här bara håller på att krångla så funderar jag på om jag ska skita i det för stunden och ta mig en dusch eller ett bad istället. För igår kväll så gjorde jag en sån här matbeställning. Och de ska leverera maten mellan 9 och 11 idag. Och det kan ju vara så att de kommer vid 9 och då kan det vara trevligt om man är lite påklädd och redo att ta emot maten. Så jag funderar på om jag ska fixa ordning mig för dagen helt enkelt och sen fortsätta med det här senare. Annars då, inga direkta planer idag utan ja, ska typ bara vara hemma. Vi skulle ju hämtat möblerna från Jysk igår, men Marcus var så himla trött, vilket jag vet att jag filmade lite. Han somnade ju på utbildningen igår och sen somnade han typ så fort vi hade kommit hem också. Han sov bara en timme igår natt, för han har ju jobbat kväll och natt nu i typ 3 veckor och vänt ganska mycket på dygnet, och igår skulle han börja jobba dag igen. Så han hade lite svårt att somna på natten där, så han hade bara sovit en timme. Så han orkade inte hämta möblerna igår efter utbildningen, vilket jag absolut förstod. Så det ska vi göra idag, förmodligen sen, ja, senare i eftermiddag kväll när Marcus har slutat jobba och sådär. Men förutom det så har jag inga direkta planer idag. Jag tänkte börja spela in en gravidvideo, för det var väldigt länge sedan jag gjorde det. Så jag tänkte göra det och sen bara typ fixa lite här hemma och kanske gå och hämta ett paket. Och ja, så det blir en hemmadag helt enkelt som ni får hänga med på idag. Jag har klätt på mig, sminkat mig lite och nu kom maten. Så perfekt! Jag tänkte att jag kunde packa upp oss, får ni se vad vi har köpt för gott. Okej, då har vi lite mjölk, både mellanmjölk och vanlig mjölk. Den vanliga mjölken ska jag ha till att göra stuvade makaroner. Och den andra mjölken är till för att dricka. Lite halloumi, för jag läste ett recept på Gabriella Joss blogg där hon hade gjort halloumi stroganoff med ris. Och det tyckte både jag och Marcus lät väldigt gott, så jag har köpt ingredienser till det, så tänkte jag testa det någon gång i veckan. Lite potatis för att göra potatismos. Yoghurt, ris, tomatsås eller krossade tomater också till den här stroganoffen. Vaniljyoghurt till smoothie, crème fraîche. Lite pilsnerkorv, alltid bra hemma. Jag tycker det är så himla gott när man typ inte orkar laga något och bara göra ordning lite korv med bröd. Smör, grädde, cola zero. Lite falukorv, lök och vitlök. Aluminiumfolie behövde påfyllning av. Druvor hade de på specialpris, jag blev sjukt sugen på det. Jag är lite så här sugen på frukt överhuvudtaget nu. Så jag köpte druvor och så köpte jag melon, lite mer bananer och jordgubbar. Så himla gott. Leverpastej, fortfarande min craving typ. Och lite Maraboreo, min favorit. Alltid bra att ha lite hemma. Även om jag har en som jag inte har ätit upp, så kan det vara bra med påfyllning sen.
Och sen till sist lite gurka och bearnaisesås till Marcus. Och lite frysvaror också. Då köpte jag bara lite mango och hallon som jag ska ha, eller som jag har i mina smoothies. Snitslar, alltid gott. Och lite så här snabbmat ifall man behöver lite snabb energi någon gång, lite grandiosa pizza. Och det var allt som vi har shoppat. Så nu tänkte jag att jag ska packa in allt det här i kyl och frys. Och sen ska jag öppna ett paket. Så där hör ni, då har jag faktiskt satt mig på golvet här i vardagsrummet. För det var här det var bäst ljus. Det är ganska molnigt idag. Det är ganska tråkigt väder idag. Så det är tur att jag bara har en hemmadag idag. Så jag får vara inne. Men jag tänkte vi skulle öppna upp det här paketet från H&M. Jag har beställt lite grejer till lägenheten och sen lite barnkläder. Och kanske något mer. Yes, då ska vi se. Jag tänker jag plockar väl bara ur grejerna så får vi se vad vi har här i. Till att börja med så har vi en kartong här som innehåller en tandborstmugg tror jag. Gud, det här ljudet. Ja men herregud. Men ja, det var en tandborstmugg. Bara en ljusrosa tandborstmugg. Vi har ju lite så ljusrosa och grå detaljer i vårat badrum. Så det blir perfekt. Sen har vi en till kartong här som borde innehålla en vas. Yes, där har vi den. Den är lite så här keramikrosa. Bara en enkel vas. Jag hade tänkt att jag skulle ha den här. Här vid tvn med lite så fake blommor i. Men nu har jag köpt en annan växt som jag har vid tvn. Jag vet inte, där ställde jag den här monstern som jag köpte igår. Så vi får se vad jag gör med den här. Den var lite mindre än vad jag trodde den skulle vara också. Så ja, vi får se. Jag kanske kan ha den typ i bokhyllan eller på köksbordet eller i fönstret eller något. Vi får se vad vi hittar på. Men förmodligen hamnar den någonstans här inne i vardagsrummet i alla fall. En liten mössa till bebisen i storlek 62-68. Så det är som den kommer ha när den är lite större sen. Ett par byxor till bebisen med små pingviner på. Och gud vad, kolla inuti. Jag vet inte om ni ser men det är som så här. Nästan typ som flistyg, alltså så här väldigt mjuk tyg. Gud vad mysiga de var. De är i storlek 68, alltså 4-6 månader. Ja, vi får se. De är nog jättemysiga om de passar senare i höst till bebisen. Vi får hoppas att de passar då. Just ja, här hade jag beställt något till mig själv också. Lite chokers. Jag var ju lite så här småsen på den här trenden. Jag började använda chokers typ förra sommaren. Men jag älskar chokers. Jag tycker det är riktigt, riktigt snyggt. Jag vet inte, det kanske inte är så trendigt längre. Men jag tycker fortfarande det är snyggt. Så lite nya chokers. Väldigt fina. Lite fler mössor till bebisen. Det här är ett trepack. Så det är en mörkgrå, en ljusgrå och en vit. Åh, de här var också så här mysigt material. Åh, fina. Där är också byxor till bebisen. Bara ett par typ så gråa mjukisbyxor. Och det var samma det här mysiga materialet. Både inuti och här nere. Och sen här så såg jag, det såg jag inte när jag beställde dem. Men det står Expedition North Pole. Och så är det en liten isbjörn. Ett litet märke. Gud vad söta. Här har vi ett par söta små byxor bara i storlek 56. Åh, alltså den här är så himla söt. Det här är en typ liten byxjacka. Som ska se ut att vara typ som i tvättad, alltså tvättad jeans typ. Så det ska lite se ut som så tvättade svarta jeans. Och så har den en luva och sen så, ja, ser ni dragkedjan går lite på sidan. Alltså hur söt. Den här hade jag lätt kunnat ta på mig om det var i min storlek. Snygg är den ju. Åh, titta vad mysig. Det är en lite så mysdräkt i storlek 62. Så den har små öron och så är den så luddig och skön inuti. Och så är den så liksom hel dress. Och sist men inte minst, jag tycker de här är så söta. Så är det ett par hängselbyxor. Alltså hur gulliga.
Och det var allting hörni. Så jag tänker att nu ska jag nog filma lite till den här gravidvideon. Så jag gör det. Och så hörs vi senare. Så där hörni, då har jag filmat lite till gravidvideon. Vi har en liten sneak peek där. På vad den kommer innehålla. Bland annat. Och nu blev jag så här helt slut. Energin bara försvann. Så jag tänkte jag ska nog göra ordning ett litet fruktfat. Med lite melon, lite vindruvor, kanske några jordgubbar. Det blir gott. Och sen tänkte jag sätta mig och redigera på den här vloggen. Och även på den här videon som jag började filma nu. Så ta lite datatid och bara hänga i sängen ett tag. Det låter bra tycker jag. Och så får vi se, för jag inser ju nu att jag borde nog ha ganska mycket material till den här vloggen. Så vi får se om jag kanske ska börja avsluta den och påbörja nästa. Eller om det finns plats för mer. Här har vi det. Lite vindruvor, jordgubbar, melon. Och så tar jag lite choklad också. Så jag får lite snabb energi. Och isvatten. Mums, vilket gott mellanmål. Hur är ni? Jag ligger här och myser med Sigibus nu. Han kom precis och la sig här i min famn. Och jag har precis redigerat klart vloggen. Och ser att den är mer än 24 minuter lång. Så jag tänker att vi avslutar den här vloggen här. Och sen så påbörjar jag en ny vlogg idag. Sen när vi ska hämta möblerna och sådär så får ni hänga med på det också. Men det blir alltså i nästa vlogg. Så tack. Jaha, nu ska jag dra. Tack för att ni har tittat på den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Om ni har gjort det får ni gärna ge en tumme upp. Och kom ihåg att prenumerera om ni inte redan gör det och vill fortsätta följa med på mina videos. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då allihopa!